Fick erbjudande att komma över till Finland och få testa, se, sopa, känna, klämma. Den känslan har jag inte fått någon annanstans när man köper ett redskap i entreprenadbranschen överhuvudtaget. Jag heter Viktor Hallen och jag är VD för Hallensgruppen AB. Trombia för mig är högkvalitativa produkter inom gatustädning eller sopning och även en del vinterredskap. Man kan ju säga att man får en maskin som är lite 2 i 1 på grund av att man kan städa gator och hantera material. Vi jämför med de maskinerna vi haft innan. Då har vi kört samma sträcka kanske 2, 3, 4 gånger på samma kvadrat där vi kan köra en gång i högre hastighet med Trombian. Man får upp det sista, de fina partiklarna och inte bara det stora. När vi börjar sopa efter vintern då kommer den användas ganska hårt. Jag skulle nog säga 30-40 timmar i veckan och i en månads tid. Sen kommer det att varva ner lite, så kommer vi gå på några dagar i veckan då, fram i juni månad. Så kommer vi att hålla gatorna rena och snygga här inne i stan. Stor fördel med Trombian är hur den är utformad. Den är ganska lågt byggd. Jag har hjälpt av en kamera som sitter på sidan där jag ser kantsten och gräskanter och mycket annat också. Jag gillar driftsäkerheten och att konstruktionen är robust. Jag kan köra över stora stenar och snökäppar och dylikt som ligger på backen utan att riskera att det går sönder. Från det att vi fick Trombian levererad ifrån Finland så var vi igång på ungefär en vecka skulle jag säga. Utförliga beskrivningar och vi fick även besök ifrån Finland då, som hjälpte oss att komma igång. Det är ju en stark fördel kan jag se. Vi handlar i SEK eller vår egen valuta. Vi har svensktalande kontakter emellan de finsktalande ingenjörerna. Och man köper en produkt och då köper man hela kakan så att säga. Jag skulle rekommendera Trombian till egentligen alla inom branschen som jobbar med gatusopning eller vägnätsstädning. Den här maskinen går att använda egentligen till alla de områdena så att säga. Samarbetet med Trombia har varit precis som man förväntar sig och vill ha det. Jag är ju själv entreprenör och alltså man har kunden i fokus från första stund och hela vägen.